Semaforen att jag tänkte in på bilden på datorn. Först vänsterklickar på dina ping-ping, jag har 41 nu. Sen trycker du på inspektera. Sen ska du vänsterklicka på den som blåmarkerade här. Och sen trycker du edit as html. Och sen ser du mina ping-ping här, 41. Så, sen tar du bort dem och skriver det du vill ha, för jag vill liksom ha det här. Så, nu har jag sådär mycket ping-ping.